Jag har alltid varit fascinerad av marina däggdjur. Alltså sjukligt fascinerad. Och jag visste inte ens om, jag som var superintresserad, visste inte ens om att det fanns tumlare i Östersjön. Förrän typ jag började på universitetet och bara, va? Finns det valar i Östersjön? Så tumlare har ju funnits i Stockholms skärgård, längs kusterna, uppe i Haparanda som jag sa. Alltså, det här hade inte alls varit konstigt att se tumlare, så de har varit väldigt vanliga här. Tumlaren har varit en naturlig del av Östersjöns ekosystem under tusentals år. Men trots det är den idag sällsynt. Ida Karlén har disputerat på Östersjötumlaren men själv aldrig sett någon. Äldsta pappret som jag har hittat som talar om Östersjötumlaren som hotad är från 1976. Och vi har fortfarande idag inte vidtagit de åtgärder som behövs. Så vad har hänt? I mitten av 1900-talet gjorde miljögifter att många tumlare blev infertila. Samtidigt kom nya fiskenät, vilket gjorde att tumlarna lättare kunde fastna som bifångst. Under tiden ökade fartygstrafiken i Östersjön, vilket störde tumlarnas förmåga att orientera sig och skaffa mat. Allt sammantaget har gjort att populationen sjunkit till historiskt låga nivåer. Larmen om Östersjötumlarens situation nådde hela vägen till EU-kommissionen i Bryssel, vilken krävde att Sverige skulle införa åtgärder för att rädda tumlaren. Många av de här sakerna som EU krävde har man tagit tag i. Vi har nu bifångstövervakning till exempel i fisket. Vi skyddar vissa områden, vi har ganska bra fiskeregleringar i skyddade områden för tumlare. Men det som saknas idag är fortfarande åtgärder för att minimera bifångster i hela utbredningsområdet. En av åtgärderna som EU föreslår är att svenska fiskare ska sätta pingers på sina fiskenät. Pingers är alltså en liten pryl man sätter på fiskenätet som låter och varnar tumlaren för att det finns ett nät där så att den håller sig undan och inte fastnar. Och de hjälper rätt bra. Men svenska militären har ju sagt att man inte kan ha pingers på alla nät i Östersjön för att det skulle utgöra ett problem för deras undervattens akustiska metoder för att hitta ubåtar och leta minor och så vidare. På randen till kollaps har Östersjötumlaren hamnat i korselden mellan olika viljor. Fiskarna vill inte sluta fiska och militären vill inte ha utrustning som stör deras militära verksamhet i havet. Samtidigt snurrar den juridiska karusellen vidare i Bryssel. Förra året gick man vidare till steg 2 och meddelar att det här tycker vi fortfarande inte att Sverige lever upp till. Steg 3 är då att EU-kommissionen tar Sverige inför domstol. Vi tycker naturligtvis att man behöver göra någonting. Östersjön är ett ekosystem som har väldigt få arter. Vilket betyder att alla arter har sin specifika roll och de är viktiga i sig och för ekosystemet. Och det är vår enda val. Vore det inte häftigt om vi kunde se tumlare här ute i viken som man faktiskt har kunnat en gång i tiden?